10 kronor. Om man höjde det till 13,50, då skulle man vara hemma. Så det är inte så himla mycket pengar det handlar om. Och vi tycker egentligen att ger man gratis, sänker man nu. Men jag är verkligen för att kulturen ska nå alla. Men genom att göra det här gratis så spär man ju på ett sätt på gratiskulturen om man inte kopplar det till betalda konstnärer. Det är... Okay. Vi fortsätter diskussionen. Maria, ja. Jag har en mikrofon här som kan, jag kan dela ut. Vi har förhållningsorder att det ska vara frågor, inte påståenden. Och de ska vara korta. Och, ja, just det. Säg vad ni heter. Ska jag stå upp? Ja, jag heter Aino Östergren. Jag är medlem i någonting som heter Konstnärernas kollektivverkstad som har funnits i 50 år. Och nu är vi jätteglada att det har kommit ett socialdemokratiskt kulturborgarråd till Stockholms stad. För att det är en tradition från Socialdemokraterna att det är de som har varit med och startat den här verkstaden för jättemånga år sedan. Och det kan jag berätta mer om för dig sen. Och då är det särskilt roligt att höra att ni ska satsa mycket på offentlig konst. Därför att då behöver man den här verkstaden väldigt, väldigt mycket. Och det har varit lite si och så med det under de här åren som har gått. Så att vi ser fram emot ett gott samarbete med dig och med dina medarbetare där uppe. Också på kulturkansliet. Och vi vill jättegärna att ni kommer ut till oss och tittar. Och du är hjärtligt välkommen. Jag kommer att ringa dig. Jag sitter i styrelsen i kollektivverkstaden. Och jag kommer att ringa frågan dig. Frågan är, när kommer du ut till KKV? Ja, och bjuder ja. In dig. Och jag träffade er ordförande i farten i fredags faktiskt. Så jag har lovat honom att vi ska komma ut. Och det är ju, ja, du säkert alla vet det, att KKV står inför för ett hot om att tvingas flytta i ganska nära tid. Och det är ju ett stort problem. Och det, vi har börjat lågintensivt börja leta efter nya platser. Och ett man skulle kunna tänka sig är Slakthusområdet och hitta någonting där. Eller det finns ett resonemang kring telefonplan. Men det är en extremt viktig fråga. Så är det. Finansieringen är en väldigt viktig fråga också. Jag föreslår att när Roger behöver springa, då fortsätter vi diskussionen lite grann och så pratar vi med våra mellanmän här, eller mellanhän. Nästa fråga. Tack, Ragna Berlin heter jag. Jag tycker det var jätteintressant du tog upp att det här med att väldigt många är beredda att betala för sporten men inte för kulturen. Och det säger då, ja, då ska man sänka avgiften för att alla ska ha tillgång till kultur. Och idén att alla ska ha tillgång är jättebra. Men hur ska vi alla på alla nivåer lära sig att det kostar med kultur? Därför att om man inte förstår det så har det inget värde och då finns det ingen anledning att betala konstnärer. Så det är liksom motsägelsefullt där. Jag tänkte höra hur du ser på det. Ja, man ska ju börja med att säga att det är omvänt också. Jag har många vänner som gärna skulle betala för att gå på kultur men aldrig för att titta på idrott. Så att det svänger ju på båda hållen. Men det är klart det är så. Vi fick, när vi introducerade den här 10-kronan på Liljevall så fick vi ju den frågan också. Bara, innebär inte det här att man urholkar konstens värde någonstans? Och det är klart att du har en poäng där. Men någonstans så måste man ju göra ett vägval. Där när man ser att ekonomin hindrar alltså familjer för att ta del av kulturskolan. Och när man ser att det hindrar folk från att gå på museer och konstutställningar. Då kommer jag till den slutsatsen. Samtidigt förstår jag problematiken. Och jag har inget riktigt, riktigt bra svar för hur vi löser den. Men det är klart att man riskerar detta. Ja, men det är det ena sidan. Hur ska ni få alla att inse på alla nivåer att konstnärer måste ha betalt för sina tjänster? Eller för över den här diskussionen att konstnärer inte betalt. Varför ska kirurger, varför ska politiker, varför ska generaldirektörer ha betalt? De får ju väldigt fin marknadsföring i tv och så vidare.
Jag har inget bra svar på det egentligen. Nej, men det är ju alltså i den meningen ett enormt folkbildningsprojekt. Därför att vi sitter ju kvar i någon slags Florence Nightingale eller den svältande konstnären som inte behöver ha mat för han eller hon lever av sin konst på något vis. Det är ju ett problem vi tampas med. Och men det är klart att det vi kan göra som kommun är ju till att vi själva betalar. Att vi själva faktiskt visar att konsten är värd i vårt sätt att agera. Och där har vi fortfarande en del att slipa på som vi hör här. Ragnar Berlin som ställde frågan glömde att säga sitt namn. Nej, du gjorde det. Ja, förlåt. Anna Högberg och konstnär och också varit en av de konstnärer som varit mycket involverad i stadsbyggnad och samhällsplaneringsarbeten. Men just därför så känner jag också att vägen till att ge utrymme, både för kanske konstnärer i processen i lång, men också att skapa de här rummen i staden. Alltså man bygger ju knappt, eller man planerar knappt för skolor och förskolor. Men man planerar men får knappt bygga dem för att byggherrar också, ja, alla kramar de här pengarna. Så har ni färdiga strategier? För utan att låta för pessimistiskt så är vägen dit ganska lång som jag ser det. Så vad är strategierna i dagsläget för att nå dit? Jag tycker tyvärr inte att det är pessimistiskt utan det är en lång väg dit. Och det är ju precis som du säger, vi har haft en situation där vi har byggt stadsdelar utan skolor, utan förskolor. Därför att det är markpriset som har bestämt. Och då är det, så här, det är ingen som har haft råd att bygga skolor. Det är lite trist för de som flyttar dit kan man tycka, speciellt för ungarna då. Så det kommer ju vara en resa att skruva om det här steg för steg. Det första vi gör är ju att ändra markpolicyn och markanvisningspolicyn. Som kommer bidra till att vi får ett annat syn på det. Men det är klart att det kommer ta ett tag. En annan sak vi gör är ju att stärka upp stadsbyggnadskontoret. Som ju då är de som inte har hand om markpriser och kostnadskalkyler. Så men det är klart att det kommer fortsätta vara en dragkamp mellan ekonomi och stadsplanering. Det ska man inte tro något annat. Det finns inte liksom den här färdiga generalplanen vi lägger på, drar in spak och så är det klart. Utan det kommer vara en resa. Den generalplanen vill vi inte ha heller. Nej, antagligen inte. Apropå 10 kronor på Liljevalchs, varför sänker ni inte till 10 kronor på Stadsteatern till exempel? Då skulle det bli jämlikt liksom. Ja. Alltså delvis för jag tror att det inte skulle ge de kulturpolitiska effekterna. Ja, det är möjligt. Alltså det är liksom när vi tittar på kulturskolan så är just den typen av analyser vi vill gå in och göra. Var ger det effekt att sänka och var ger det inte effekt att sänka? Men det är så här, ja. Dels naturligtvis för att Stadsteatern handlar om extremt mycket mer pengar. Det är ju ena. Alltså där är ju en intäkt på 95 miljoner. Och det är klart, drar vi undan hela den, då kommer vi bli tvungna att stänga antagligen delar av kulturhuset på kort sikt. Det är klart att det spelar in. Jag får pengar till att ha fri entré på museerna och på Liljevalchs, eller 10 kronor på Liljevalchs. Jag kommer inte kunna plocka ur pengarna till teatern. Men sen tror jag tror inte den effekten skulle vara riktigt lika stor på Stadsteatern. Hur stor effekt är det på Liljevalchs? Det vet vi inte riktigt än. På museerna så var det ungefär en dubblering när vi tog bort avgifterna. Vi tror på Liljevalchs att vi kommer gå på vårsalongen från 70 000 till strax under 100 000. Men vi får väl se. Liljevalchs är lite på experimentstadiet faktiskt. Vi hade ett ganska långt resonemang om, för förra gången när vi införde fri entré i Stockholm, då gjorde vi inte det på Liljevalchs. Då hade vi kvar avgiften. Så vi hade ett ganska långt resonemang om hur vi skulle göra. Så det vi får se vad effekten blir. Det kan ju vara så att vi har helt fel. Men ja, det händer. Det är sällan. Men det händer att vi har fel. Andreas Ribbung heter jag. Det var inte Mårten Kastenfors idé om 10 kronor för att slå rekord. Nu är vi återigen inne på de här förhandlings... nej,
Det var det faktiskt inte. Jag vet inte hur djupt jag ska gå in i de diskussionerna vi har haft. Men det har framförallt varit en politisk diskussion om entréavgiften och hur du skulle göra det. Djupa någon liten tid här från den. Så vi måste gå till publikfrågor om en liten stund. Ja, jag bara tänkte att jag kan hänga på lite mer kring det här. För vi har ju, det är också, det handlar om pengar väldigt mycket och budget för konstnärerna. För det är det som är det skriande behovet. Just för att många ska kunna vara yrkesverksamma. Och just idag är det så att konstnärerna kan lägga mindre tid i sina ateljéer. Och det är ett otroligt slöseri med resurser. Men det här i Stockholm då får vi frågor från medlemmar som är ombedda att ställa ut på kulturhus där det är stadsdelsnämndernas administrativa personal och de vet ju ingenting om vad MU-avtal är eller vet hur man skriver avtal med konstnärer överhuvudtaget. Så det här har vi kanske då en problematik som vi tillsammans kan lösa. Men hur tänker du att Stockholm ska se till att MU-avtalet kan tillämpas på de här kulturhusen? Annars har vi några förslag. När jag gick på lärarhögskolan en gång i världen, då kallade man det här lotsning. Som en av mina föreläsare sa, sällan har en fråga varit mer ledande. Ja. Så jag antar att svaret, om du har fått det här, att vi då behöver ett statsövergripande MU-avtal. Men du behöver en sak till. Jag har förstått vad du är ute efter. Du behöver faktiskt en sak till och du behöver utbilda personalen och institutionerna. Och jag ser att du nickar och det tycker jag är bra. Så här. För det är ett stort, och det ser vi i hela konstområdet. Det är faktiskt ett strukturellt problem och vi behöver utbilda våra egna konstnärer. Men vi behöver utbilda arrangörer och alla som är inblandade i de här frågorna. För det är ett stort hål när det gäller avtalsfrågor. Och jag tänker när du pratar om budgeten på teatrarna. Det finns ju en budget för en konsthall. Borde ju vara mycket, mycket större än vad den är idag. Och stor relation till teatern och... Jag leker själv med tanken att om man har 4 anställda på en konsthall så borde man ju ha någon liksom relation till budgetposten för hur många konstnärer som kan hålla sig i arbete samtidigt. Så är det någon slags som du skulle kunna tänka dig? Jag vet att vissa regionteatrar de har att det måste vara x antal teaterproducerande skådespelare anställda i förhållande till den administrativa personalen. Är det någon sån här fråga som du skulle kunna tänka dig att börja vikta det mot varandra? Det lät lite fyrkantigt. Men, vi behöver de här målen för att kunna, vi behöver tvinga, vi måste vara fyrkantiga i de här fallen för att tvinga fram det här. För det här sker ju inte frivilligt. Hur mycket vi har varit väldigt snälla. Det här avtalet kom till 2009. Vi har fått en stor förståelse för det, precis som du visar. Och vi har sett att vissa förändringar har sett. Liljevalchs betalar bättre nu. Och de betalar faktiskt på vårsalongen de konstnärer som kommer dit och installerar konst. Vilket de inte gjorde förut. Så det har skett en liten förändring. Men det behövs ju mycket, mycket mer. Men vi måste nu bli lite mer tvingande. Och det är därför vi vill ha de här avtalen. Precis som andra branscher. Och då får vi vara fyrkantiga. Det står vi faktiskt för. Ja, nej, men får man komma tillbaka till... Alltså om det är så att vi måste, eller ja, det är ju så att vi borde ha ett statsövergripande avtal. Alltså det låter ju rimligt att också stadsdelarna ska följa avtalet exempel, eller andra förvaltningar om de gör motsvarande saker. De säger också till oss faktiskt arrangörerna att de vill att vi ska hjälpa dem med att bli så här tydliga och fyrkantiga och ställa krav och så att de i sin tur kan påverka sådana som dig och tala om att våra konstnärer går faktiskt inte med på det här längre och vi kan inte längre producera konst under de här villkoren, den kvalitetskonst, och det måste ju påverka kvaliteten för det gör ju alla andra branscher. Varför skulle konstområdet vara undantaget? Så ja, då skriver vi snart ett pengavtal. Men vi räknar väl med att vi blir remissinstansen när jobbet kommer igång. Ja, men som sagt, jag tycker vi ska göra mer än se till att ni är remissinstans. Jag tycker vi ska ha det här samtalet kanske utan mikrofoner och publik några gånger. Men att faktiskt om vi ska komma vidare så är det mycket bättre att träffas direkt än att vi skriver brev till er och ni skriver ett brev tillbaka. Tänker jag. Nu, vi respekterar ju att du ska springa iväg om 8 minuter, så att det finns en till fråga här. Ja, hej. Jag heter Gertrud Båge och jag undrar, har det varit några konstnärer inblandade i
planeringen av nya slussen. Helt enkelt därför att den här katastrofala motorvägen som delvis skymmer de fantastiska medeltida fasaderna på Skeppsbron, det är en estetisk katastrof, liksom hela den här stora betongytan där man ska umgås på betong. Jag begriper ingenting. Så att jag bara undrar, har ni haft några konstnärliga rådgivare? Nu ska jag säga, jag har inte varit så inne i processen av framtagandet av den detaljplanen. Men jag tror inte att motorvägen är en konstinstallation, om det var det som låg i frågan. Däremot så finns det ju... Jag kan svara på det sen. Det är du som har ritat den där. Jag kan svara på det sen. Nej, jag vet hur staden jobbar med slussen. Nej, för det finns ett pågående projekt kring konst på slussen som du uppenbarligen inblandad i då, som har rullat några år. Men de delar som är den kritiserade arkitekturen, nej, de är inte konstverk utan... Nej, de passar inte där. Jag har en fråga, eller jag har två, men det handlar om två områden. Men jag tar den enklaste. Det handlar om ateljébidragen, och det är ju så att man kan få ungefär, man kan få 1 000 kronor i månaden i ateljébidrag, 12 000 per år. Men det måste man söka, och det är fler berättigade, kan jag på rak arm säga, som söker en som kan få det. Så att det här har ju blivit ett sorts stipendium. Finns det någon möjlighet att göra det här stödet dynamiskt och möta liksom efterfrågan? Att man snarare gör en bedömning av om man är berättigad än att det blir en stipendieform liksom. Det här var din enkla fråga alltså. Så glad att du inte tog den andra. Nej, men det, alltså, jag känner man till kan ju säga att det är begränsat med pengar och liksom, det går inte att lösa på något sätt. Men finns det någon möjlighet att göra såna här saker dynamiskt? Liksom? Alltså, vi kommer ju se över kulturstöden. Och jag antar att vi kommer se över även ateljéstödet i det arbetet. Och då vi får väl ha en dialog om hur vi gör det här. Det kommer ju alltid finnas någon form av begränsning på hur mycket pengar det finns, tänker jag. Men det kan vi väl ha en diskussion om hur vi bäst utformar det så vi får eller ni får största möjliga nytta av det. För det är ju det som är syftet med det. Det är så att i och med att det har mera förvandlats till ett stipendium så bedöms meriter. Och inte behov i första hand. Och det är ju en skillnad mot hur det var för några år sedan. Så det vore jättebra att se över den saken. Och så tänkte jag bara fråga det här med kulturstöd i allmänhet. Alltså projektstöd och kulturstöd, verksamhetsstöd och så vidare. De har ju bedömts just det här med hur mycket publik som har kommit och så vidare. Tänker ni ändra det? Vi har ju tagit bort den här så kallade kulturbonusen. Det gjorde vi ju med en gång. Därför att vi tyckte att den var ja, så mer sådär, äntligen. Nej, men för att den drev ju iväg mot att göra enklare saker. För den fick också en del, vad ska man säga, tragikomiska effekter. Det var på sittande möte, det var jag delvis skyldig till i opposition, så påpekade att när man sänkte anslagen till fria teatern så ökar ju de sin egen finansiering med motsvarande mycket och fick alltså rätt till bonus. För bonusen som nu heter betalades ut till den som hade höjt sin egen finansiering under året. Vilket innebär att om vi skar på en institution så fick de bonus för att de hade varit duktiga. Alltså det var ju liksom ett barockt system faktiskt. Plus att det drog mot en kommersialisering. Så det avskaffade vi. Sen kommer vi göra en snabb översyn under våren av kulturstödet. Och se, för det har ju funnits en del kritik mot att det är väldigt hård betoning på projekt. Att även det som i realiteten är institutioner alltså känner sig lite, eller ganska mycket trampade på tårna ibland. Att man, så här, vad är syftet med årets projekt? Och som någon sa, ja, vi driver en dockteater i år också faktiskt. Så där finns ju en del, upplever jag, med ganska små saker, små ändringar gör att det faktiskt inte upplevs lite nedlåtande delar av det kanske, helt i onödan.
New York är ingenting utan våra kulturskapare. Och vi måste stå bakom och stödja dem. Och det gör man där med bostäder och möjlighet. Men jag har aldrig hört en politiker i Sverige ställa sig upp och säga det. När Stockholm vore ingenting utan sina kulturskapare. Ja. Okej, det var populistiskt, inget svar på en fråga. Men det är klart att det är så. Det är klart att vi vore en oändligt mycket tråkigare stad utan våra kulturinstitutioner och våra kulturarbetare och kulturaktörer. Det är klart det är så. Ja, är det någon som har några flera frågor? 2 minuter kvar. Ett par minuter kvar. Lena, hade du inte en fråga? Ja. Ja. Ja, jag tycker att jag har fått svar. Men Lena frågan har att det är så vitt Jag är vän där. Jag pratade med din ordförande för... November. Ja, precis. Och jag har pratat med er hyresvärd en del också. Så de är medvetna om problemet. Och de säger att de ska vara behjälpliga och göra någonting. Men där har vi 2 år på oss ungefär, va? Om jag har förstått rätt. Eller 1,5. Men jag känner stressen. Jag vet att det tar lång tid att flytta. För ni är ju en väldigt stor ateljéförening. Så ska man hitta någonting som fungerar lika bra som det ni faktiskt själva har skapat där, då kommer vi behöva den här tiden. Men jag tror faktiskt vi kan få lite draghjälp av er värld helt enkelt. Det är min känsla där. Jag ska bara fylla på en snabb sak då, för jag är så positiv till det här att du är så positiv till att skriva hängavtal. Så du får mitt visitkort och sen så ses vi och då går Stockholm i bräschen. Jag blir ju nu nervös för hur mycket du har lurat mig, ska jag väl säga. Men... Vi ses. Ska vi... Ja, vi säger tack för ikväll nu. Ja, och... Alltså, vi har ju massor med andra frågor naturligtvis om stadsplanering och offentlig konst och jag är intresserad av med Hökarängen, familjebostäder, hur det går där, vad som händer och ateljéfrågorna, MU-avtal och alla här har säkert helt individuella frågor också, men vi får ta det en annan gång. Vi fortsätter. Tack för ikväll. Hurra! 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 Hurra!